på fjellet. To stycken på fjellet. Ser du det? 355. Nej, långt ner i dalen. Det var cirklar runt och bak oss. 355. 355. Ja. Upp på fjellet. Där ja. Här dör vi. Trafan. Ja, det är bra. Nej, var du. Jag träffar honom igen. Där nere. Jag knockar han. Level 3 i almadon. Flanken är på höger sida då. Jag tror jag har healing, men inte healing, men bara vänta. Okej. Träffar mig mitt i hodet. Jag är på nedsida där jag snart. En nötte healing, en nötte healing. Ja. Ja, det är bra. Det är gott att ha. Oj.